en och ett. Ellen är en kvinna. Jonas är en man. Klara är ett barn. Hon är en liten flicka. Emil är en pojke. Ellen är ett flicknamn. Klara är också ett flicknamn. Jonas är ett pojknamn. Emil är också ett pojknamn. Ellen, Jonas, Klara och Emil heter Åberg. Åberg är ett efternamn.